är klass 3 testade och distansen här är 2140 meter. Favorit är nummer 4, Kopiad, och Erik Berglöf som står och 2,90. Här är mycket, mycket fin treåring, men är orolig från start. Och just det här fjärde spåret kan ställa till problem. Han tar ett väldigt lugnt, men det går inte. Han galopperar direkt. Det var varskort från ett fjärde spår det där. Det är nummer 2, Apollo Pärl, som trycker på rejält för att få ledningen. Men där vill också nummer 1, Alex Go, vara. Men han kan inte svara upp. Nummer 4, Kopiad, har tappat ungefär 100 meter fram till ledningen. Sen följer nummer 3, Big Bond. Sen följer nummer 8, Little Surprise, invändigt som fjärde häst. Det är nummer 7, Rambosson, som kommer farande. Då gick nummer 1, Alex, gå ut och börja trycka för att överta ledningen. Första 500 gick efter 1,18. Då blir det galopp för nummer 3, Big Bond. Som fjärde häst är nummer 6, Utopiö. Och invändigt sen är det nummer 12, Jake Lou. Nummer 11, Finesse Jubaré, upp som fjärde häst invändigt. Första varvet. Där, då attackerar också nummer 5, High Tech Low, första varvet 19,5. I det femte paret sitter nu då invändigt nummer 4, Kopiad, som har nått upp till fältet, har utanför sig nummer 9, Frost Domino. Ja, det handlade nummer 5, High Tech Low, lite illa. Det ska lyckas ta sig ner där ute på öra. Han stänger till så att det blir nog på trava i tredje spår för nummer 5, High Tech Low. Men alltjämt är det nummer 2, Apollo Pär i ledningen. Det är Rambosson på utsidan. Nummer 8, Little Surprise, har glidit ut tredje spår. Tycker jag att nummer 2, Apollo Pärl, är på väg att ge sig sådär halvt om halvt. Det är Rambosson, nummer 7, som trycker på rejält. Första 500 på sista varvet gick efter 18,5. Seg den här, nummer 2, Apollo Pärl. Så ska vi då, vad har vi nummer 4, Kopiad? Ja, han börjar röra på sig ner i kön. Kommer fort, långt, långt, långt ut i banan. Är så långt ut så han är nästan på väg in på publikplatserna. In på upploppet är det Rambosson som har grepp, men här kommer då nummer 4, Kopiad. Långt ut i banan, han springer och småbryter, han får väg och galoppera. Han bryter ner en bit till, men har fortfarande en hög fart. Han kommer att få greppet också. En enorm prestation. Nummer 4, Kopiad, och Erik Berglöf vinner loppet lätt, trots att han har lagt bort den kanske 100 meter. Sista varvet travades efter 1,16. Nummer 5, High Tech Lou, är 2, och 3, nummer 8, Little Surprise.